Va? Ja. Nu ska fan hitta det där jävla vapnet. Okay, come on, come on, please, two more. Lukas? Jag trodde att du drog. Yes. Ja men tjenare, Nuke. Hej. Japp. Har du Skype eller? Har du Skype? Ja, bra. För då kan jag adda det efter gamet så kan du vara med. Har du gäst eller vad fan har du hemma? Okej, men vad heter du? Ja, gör det. Ja, fast mitt är så jävla enkelt. Black AK47 New. Ja, gör det. Men du, är du bra på CS eller? Bra. Ja, jag är AK-spelare så. Har du skickat det? Nej, jag kan skicka en. Ja, så accepterad. Ja, gör det. Jag tar och ringer upp dig. Jag ska göra det. Lugna dig själv din jävel. Jag driver med dig. Du är så jävla dum i huvudet ibland. Fuck you. Ja, men han kommer inte säga något till sina teammates. Gör han det så kommer jag sparka honom. I stjärten. Totalt. Nej, men det kommer jag lätt få reda på. Jag bara gör värsta headshoten på. Ja, värsta ja. Bra. Skydda mig medan jag tar gisslan. Ah! Ja, jag vet inte. Ja, men han råkade skicka fel Skype. Det var 02 på slutet så. Ja, men det är rätt lätt att skicka fel. Gör det. Nej. Ja. Jävlar.
Ja, det är det man ska göra. Man ska spela dåligt i warm-upen. Väl slut på mag. Vad vet du det? Ja. Låter du mig alltså? Ja, tack för det. Ja. Va? Chef, shut the fuck up. Ja, men alltså, du ska inte säga sorry fler i alla gånger. Det räcker med en gång. Anton, vänta, du sa han. I am Tony and I'm here to fuck your wife. Ja, just det. Nice. Ja, ska du... Ja, men när vi tar det lugnt, du kan ju adda... Oh my god, du kunde bara adda någonstans. And I'm here to fuck your wife. Ja, visst. I'm turned on and I'm here... Om han har Starcraft. Ja, men du, vi säger på 3, okej? 1, 2, 3. I'm turned on and I'm here to fuck your wife. Men ska vi verkligen säga long dick style? Ja, men då testar vi igen då. 3, 2, 1. I'm turned on and I'm here to fuck your wife. Long dick style. Oh my god, I'm bara, what? Hej då. I'm turned on and I'm here to fuck your wife. Long dick style. Aj. För att det är bra. Det var bra. Det också. Sluta. I'm turned on and I'm here to fuck your wife. Long dick style. I'm turned on and I'm here to fuck your wife. Shut the fuck up, you noob. I'm here to fuck you. Long dick style. Guys. Guys. Inte säkert. Nej. Jag gör mitt bästa. I'm Tyrone and I'm here to fuck your wife. Nej! Men håll käften!
I'm Tyrone and I'm here to fuck your wife. Long dick style. Nej, vadå? Det där var nära. Nej, nästan. Nej. Vad sa du att han vill, vadå? Det där är aimhack. Nej, men han Holy Christmas, eller vad fan han heter. I'm Tyrone and I'm here to fuck your wife. Long dick style. I'm Tyrone and I'm here to fuck your wife. Long dick style. Gör det. Gör det. Nej. Vadå? Fuck. Fitta. Wallhack. Nice. Guys, come on, answer me. De här är säkert utan mig. I'm Tyrone and I'm here to fuck your wife. Long dick style. Ska du skriva den nu? Jo. Jo. Jag vet. Jag ska inte ta mig också. Jo. I'm Tyrone and I'm here to fuck your wife. Instead. Oh my god. Jag vet inte. Come on dude, fuck you. I'm Tyrone and I'm here to fuck your wife. Long dick style. Jag älskar att de har gjort det där med konfettit. I'm Tyrone and I'm here to fuck your wife. Long dick style. Så jävla angry blev. Jag har lite problem just. Jag har lite problem just nu. Om du håller käften så kan jag höra stepsjävlarna. Tack. Ja.
Precis. Ja. Ja. Mm. Men alltså, visst jag kan säga håll käften grovt till det, men jag menar ju inte det på riktigt. Okej, nu kan du fucking hålla käften! Herre jävla fittgud! Ja, Gud är en fitta, hör ni det? Gud är en jävla fitta! Fitta! Lång. Nej. Oh. I'm Tyrone and I'm to fuck you while I'm on this hour. Fuck you! I'm Tyrone and I'm here to fuck your wife long dick style. Skit jag. Du lyssnar aldrig på mig så. Nej. Det var till lagsugen ändå så. Ja, men syns gör det. Vad gör det? Nej. Nej, det var inte där, ja. Okej, kom ihåg att vi ska säga det då. Hej. Lukas. 3, 2, 1. I'm Tyrone and I'm here to fuck your wife long dick style. Tänker nu bara, what the fuck har jag kommit in till? Ja, vi har planerat det, okej? I'm Tyrone and I'm here to fuck your wife long dick style. By the way, jag spelar faktiskt in den här matchen så. Nej, jag spelar in denna matchen. Jag har gjort hela gamen. Nej, har du? Det visste jag inte. Nej, det menar du inte. Ja. Det är verkligen. Nej, men vad heter du då? Hörru. Heter du Karl? Karl. Ja, men vi hade knivfight! Käften! Jävla kåthora. Men käften! En tjej. Men käften! Ja, eller hur? Du. Ja, ingen aning. Ja, men det är hans kuk. Vad fan tror du? Vilken nyhet. Nej.
Ja. Men vad fan, jag var inte ens färdig. Men Carl. Håll käften och låt mig prata. Ja, men seriöst. Nej, har du... Ja! Headshotad, hur känns det? Men kan du hålla käften? Tack! Har du sökat, Carl? Men håll käften med din jävla kukmun! Nej men seriöst, nu får du fan hålla käften. Alltså det är jag och han. Ja men håll käften då! Ja men håll käften! Nu är jag seriös, håll käften! Vill du vinna eller vill du förlora? Inte. Men håll käften då. Ah! Kukfitta! Fuck! Helvete! Jag ska fan döda den där jävla bitchen! Håll käften! Got you, motherfucker! Got you too! Fittan den där jävla gårdaren! Håll käften! Jag tog ut 4 stycken ur deras lag. 3 då. 3 eller 4, ja. 3 då. Nej, 3 här skulle vara jävligt bra för dem. När jag bor... Jag vet inte. Good job, you bitch! Första gången i mitt liv... Första gången i mitt liv... Jag hade 3180. Jag har 30 kvar. Nu ska jag döda den här jäveln. No! Titta. Käften. Ja. Shut the fuck up, you weed! Weed, you shut the fuck up or I fucking kill your mom.
Fast du... Se vad då? Vad sa du, Carl? Ja, just det. Se. Okej. Käften. Du! Fitta din jävla kul! Fucking jävla fucking ass, I'm gonna kill you! Oh! Until you fucking gun and then I'm gonna eat you fucking up and play football with you! Kukoda! Du blir kickad om du skjuter mig med Sev. Bitch! Okay. Jag fick honom! Jag fick han! Jag fick han! Vad? Det menar du inte, va? Nyss. Stanna i T-spår eller i CT. Om du stannar i CT-spån så kommer vi. Så kan vi göra knivfight. Om jag överlever! Fitta! Nej, det vill jag fan inte veta. Team kill. Två HP kvar. I'm Tyrone and I'm here to fuck your wife. Jag skiter i om han försöker höra sina jävla fittstäff. Nej. Det ska komma från dig med ditt internet. Hej. Ja, men jag såg ju att du skulle bli bannad. Alltså vad fan. Ja, men du fick bara 2 timmar cooldown i alla fall. Varför stod det 2 timmar här då?
Nej, så här. Sheffield övergav matchen och fick en cooldown. Ja, men fick en cooldown på 2 timmar. / timmar. För tävlingsmatch. Ja, men du har bara fått 2 timmar. Annars vill jag se att du skärmdel. Skärmdelen så får jag se. Jaha, nej. Fuck you, you fucking asshole! I'm gonna kill you next time! Fuck you! Håll käften. Pojke, hur gammal är du? 11? 12? Okej, 14. Fan, 14, 15, 16. Fan vad nice. Chef! Jag kommer seriöst mörda. Jag kommer mörda innan du hinner säga pannkaka 40 000 gånger. Du kommer ligga ner på marken. Nu ska jag avbryta den här roliga lilla videon som jag har gjort. Nej, det ska jag verkligen inte. Såklart jag ska lägga ut den. Hello guys, thanks for watching this fucking video. By the way, I like you and I hope you're gonna enjoy this fucking käften video. And käften innan jag kommer slå sönder! Håll käften! Tack! Okej, men ha det bra Luka. Nej, bra Karl. Ja, hej. Have a nice day and I hope you enjoyed the video and I hope you're gonna see the next video. Have a nice day and goodbye.